här är ett allmänt mycket känt flygbindningsmönster till Silver and Blue. Och det ingick faktiskt i en serie med flugor där man helt enkelt gav färg eller namn efter de färgerna som man använde. Så det har funnits en till Silver Red, till Silver Black, till Silver och så vidare. Beroende på vad man använder för färg på skägghacklet. Och sen har det funnits som en liten våtfluga, men också som stora lax- och havsöringsflugor. Så därför skulle jag gärna vilja visa dig hur jag binder en till Blue and Silver. När du binder dina till Silver and Blue så kan du göra det på diverse olika typer av krok. Dubbelkrok eller enkelkrok. Jag ska göra det på en singelkrok, en lättviktskrok i storlek 8. Till skärt så använder jag tippets från guldfasan. Till kropp så använder jag flat silvertinsel. Och i det här fallet så är det Unimalar i bredd nummer 12. Och den kroppen, den kommer jag att ribba med oval silvertinsel. Och i det här fallet så är det en bredd nummer 14. Till skägghackel så kommer jag att använda lämplig blå fjäder från en hönsnacke. Och till vingar så kommer jag att använda två stycken vänster och höger fjäder ifrån en gräsand. Och alltihopa, det kommer jag att binda in med hjälp av en svart bindtråd. Och i det här fallet så är det en tråd i tjocklek 12. Så att vi börjar med att binda in själva bindtråden. Och det gör vi här framme strax efter kroköglan. Och när vi har fäst allting så trimmar vi av. Och sen kan vi då linda oss bakåt. Och när vi kommer ungefär mitt på kroken ungefär. Då tar vi en fjäder ifrån guldfason. Och då ska vi försöka få spetsarna och det här midjebältet på fjädern och eller strålarna här att vara intakt. Så att vi klipper och får då ut en lämplig mängd. Och den fäster vi så in. Så lindar vi oss lite bakåt. Sen tar vi då det som ska vara ribbing. Och vi klipper av så att vi får lagom mängd. Och den klämmer vi då in precis här bak. Så lindar vi oss framåt. När vi kommer fram till främre fästpunkten så går vi in i rullen med det flata tinslet och så klipper vi ut en mängd. Och när vi då ska lägga den på plats så klipper vi en liten kil så att när vi börjar och linda in så har vi i form av lutning på det hela så att vi får det hela att bli enklare att bara fortsätta i den vinklingen när vi ska linda oss bakåt. För med jämna mjuka varv så lindar vi oss bakåt. Behövs inte överlappas sig jättemycket, utan kan nästan lägga det i kant till kant. Och när vi då kommer till bakre fästpunkten så har vi ett varv som går 90 grader mot krok
och sen så kan vi linda oss framåt. Men jag vill då linda oss framåt och använda det här med två lager utav flott tinsel, så har vi mycket lättare att kunna få en jämn kropp som vi kan använda. Och vi får en mjuk och fin siluett på kroken eller på flugan också. Så trimmar vi av tinslet. Sen tar vi ovala silvertinslet. Och så lindar vi ganska glest. Så att vi kommer fram till främre fästpunkten. Och så tar vi ett par, tre varv så att vi verkligen ser att det här sitter kvar och att det är riktigt inlindat. Ett litet tips. När du är här framme så försök att skala bort silvret i den här ovala tinslet så att du har tråden som vi lindar in. Så att inte vi får någonting som sticker ut helt plötsligt. Sen går vi då in i den ljusblåa kingfisher färgade hönsnacken. Och så tar vi bort det vi inte kommer att använda. Och sen så är frågan hur långa strålar du vill ha på skäggtinslet. Eller på skägghacklet. För att klipper vi bort spetsen på fjädern så har vi möjlighet att kunna anpassa det här ganska enkelt. Och så lägger vi fjädern i ordning. Och så har vi då fått ett skägghackel som vi ganska lätt kan anpassa och så har vi då. Du kan ju naturligtvis ta strålar från fjädern, men jag tycker faktiskt att det här ger en mer samlad skägghackel. Sen ska vi då ha två fjädrar som då blir så att säga vänster och höger. Och vi gör så att vi tar bort det vi inte kommer att använda. Och samma sak gör vi på båda två. Nu ska vi försöka få det här att bli så pass så att vi har samma nyanser och även bredd på det hela. Så att om vi lägger de här en tillvända, så kommer jag kunna jämföra och då ser vi att den är kanske lite, den ena fjädern var lite för, eller den ena vingen är lite för bred. Så, och där har vi två stycken. Och har du då två stycken vingar på det sättet så är det lätt att kunna för dem på plats. Sen så har vi ett par strålar så att vi kan se att den hamnar alldeles utmärkt. Och sen så gör vi ett snyggt avslut på det hela. Så. Och sen så tar vi då en whip finish.
Och sen avslutar vi det hela. Så. Och sen så kan vi då ta lite lack. Sen så ser vi till att vi förseglar slutknuten ordentligt. Både under till på sidorna och ovanpå. Och när vi då har gjort det, då har vi en Teal Silver and Blue. En havsöring och laxfluga som är suverän och fiska med. Jag är jättetacksam att du gav dig tid och titta på det här och önskar ett mycket spännande fiske efter havsöring. Tack för att du tittade.